Ja, välkommen till en ny film. Ja, i den här filmen så har vi lämnat Kirkenes och ska åka tillbaka mot Tanabru, och vi har väl bestämt oss för att vi hoppar Vardö på grund av vädret. Man ser inte mycket där. Nej. Men vi har några sightseeingstopp planerade längs vägen. Men allt går inte riktigt som vi har planerat. Nej, och, Nej så är det ju. Ja, verkligen. Och dagens etapp blir en del längre än vad vi hade tänkt oss också. Jo. Men så är det ibland. Så man får anpassa sig. Precis. Ja. Och vi tänkte i alla fall ta er med på en dags händelser när inte allt går som det är tänkt. Just det. Och i och med att det inte gick som vi tänkte så blev det flera mil på vägen än vi tänkte också. Och det är några som har frågat efter mera, hur ser vägarna ut i Norge och så. Ja. Så vi har lagt in lite mera vägbilder än vi brukar i den här filmen. Så är det. Ja. Då kör vi. Vi kör, så får ni se vad vi har hittat på den här dagen. Jajamän. Ja, nu har vi gjort ett stopp här vid Skoltefossen. Det ligger precis där vägen kommer från... jag går på en liten stig här. Vägen kommer från Finland över Neiden, den gränsövergången. Och där den vägen ansluter till E6an. Där finns det en fors som heter Skoltefossen. Så vi tänkte vi skulle gå och titta på. Det finns ju någonting som heter skoltesamer som har levt här i trakterna. Så jag vet inte vem som har gett namn till vem. Men jag gissar att det hänger ihop på något sätt. Jag har inte sett någon informationsskylt eller så. Men det var väl värt ett stopp. Ja. Bara 600 meter vidare står det på en skylt här borta så ligger Skoltesamisk museum. Om man vill utforska mera skoltar. Men det hoppar vi idag. Nu åker vi till Bugenäs.
Ja, då har vi varit till Bugøynäs och vänt igen. En snabbis. När vi kom dit till en plats som vi hade sett oss ut i Park for Night, där det stod att det var plats med 2-3 bilar. Så stod det 15-20 bilar. Det räcker inte. Det såg ut som en camping, eller det var någon läger av något slag. Sen åkte vi typ genom Bugøynäs och det visade sig att det ska vara någon sorts festival där i helgen. Vi har inte kollat så noga, men det var mycket partytält och bodar med mat och sådär. Det var mycket förberedelser där för att det skulle bli någonting. Ja, det såg inte ut som det var helt igång än. Nej, och trångt. Det var omöjligt att få parkerat husbilen. Ja. Och vi var inte så sugen på festival eller en halvåpen festival heller, så att vi vände. Dimman var på väg att driva in där med, så det var inte lika fint väder som det var på vägen dit. Nej. Så nu har vi stannat här på vägen tillbaka. Med en härlig havsvy. Men man ser att dimman är på väg. Vi får se om vi snart sitter i dimman. Vi ska ta oss en liten lunch och fundera på hur vi gör vidare. Ja. Om vi åker en bit eller om vi letar reda på ett övernattningsställe eller så. Här. Ja, vem vet. Det viktigaste i alla fall är att vi får lite mat i magen nu. Så min mat och sovklocka blir nöjd innan jag blir hungry. Ja, här ser ni hur dimman driver in i fjorden. Det var typ klart när vi åkte åt andra hållet för en halvtimme sedan. Vi kom därifrån och där ser det fortfarande lite bättre ut. Ja, här har vi parkerat för lunch i alla fall. Ja, efter att vi hade fått oss lite mat i magen så kände vi att vi fick nya krafter och tänkte att vi fortsätter åka ett tag och leta reda på ett ställe att övernatta. Ja, nu har vi åkt nästan längst in i Varangerfjorden. Och det är Varangerhalvön som ni inte ser där på andra sidan. Den ligger helt nästan täckt av dimman. Och man kan faktiskt se att dimman drar in här. Och det här är anledningen att inte vi åker ut till Vardø nu. Vardø ligger ju en bra bit längre ut i fjorden åt det hållet. Längst ut på spetsen på den här halvön på andra sidan. Kan det vara en 10 mil eller något sånt. Ut längs fjorden. Och väderrapporterna säger att det ska bli dimma där. Men det verkar alltså stämma. Vi är inte så jättelångt ifrån Varangerbotten som ligger längst in i Varangerfjorden. Och kommer åka till Tanabru som vi har varit 2 gånger redan på resan. Och ta västra sidan av Tanaälva norrut. För sen att böja av mot Porsangerfjorden lite senare. Som det ser ut nu. Så hoppas vi att dimman stoppar längst in i fjorden här och inte drar sig ännu längre västerut. Vi körde förbi ett par platser längs vägen där det redan stod bilar eller platser som var alldeles för små för våran husbil. Men här svängde vi av på första stället som såg aktuellt ut. Men det kändes inte som att det var någon bra plats. Vi kom inte undan från vägen och vi kom nästan inte ens undan från eventuell annan trafik som skulle komma in på platsen då.
Så vi åkte vidare. Nästa plats visade sig vara en stugparkering. Och den såg inte så rolig ut och låg nära vägen. Så det kändes inte heller som något bra ställe. Så vi fortsatte. Nästa ställe var en jättestor parkering vid en informationsskylt och lite bänkar. Vi körde faktiskt in och stängde av motorn innan vi kom på att det inte var någon täckning här. Vi hade planer om att jobba lite så det tyckte vi passade lite dåligt. Det var dock fint här men det med täckningen gjorde att vi åkte vidare. Sen körde vi förbi ett par andra ställen längs vägen som var snö och vinda och alldeles för små för våran bil. Tills vi kom upp på fjället till en parkering som låg i en jättehärlig miljö vid vatten. Vi bestämde oss för att parkera. Även här visade det sig att det inte var någon täckning på telefonerna men det var så vackert och det var så sent på dagen att vi bestämde oss för att kasta om lite i planerna. Ja, då har vi parkerat för dagen. Någonstans på fjället. Var det 3 mil någonting? Före Ifjord. På vägen från Tana då. Vi stannade vid Tana bro och tänkte vi skulle tömma toakassetten så vi har tomt och vi har möjlighet att frikampa några nätter utan att bekymra oss för det. Men den fungerade inte, den automaten som de har där. Som vi visade för ett par filmer sedan. Det är verkligen enklare med en utslagsställe där man bara tömmer i det, tycker vi. Det är automater som det kan bli fel på eller som kan bli fulla. De sätter liksom stopp för så mycket. Det är ingen täckning här så jag är lite osäker på vad det heter för någonting. Men som sagt det ligger på fjället. Vi ska gå ut och visa sen. Här, om ni har hört det lite sucka och stöna i bakgrunden så är det Per som försöker få isär 2 hamburgare. Frysta hamburgare. Som vi tänkte vi skulle steka lite långsamt. Vi har glömt att ta fram dem i förväg. Ja, nej, men vi står här utan täckning en natt. Det får funka. Jag har en YouTube-film som vi skulle ha textat helst, men med de här omgivningarna så var det ändå värt att stanna här. Vi har kört förbi en massa ställen som har varit utmärkta i Park for Night på vägen hit. Och jag vet inte vad folk har för standard, men många ställen är bara en ficka längs vägen. Ja, jag vet inte. Förmodligen har folk mindre vänner eller någonting, de som lägger in de där platserna. Ja, nu ska vi göra mat och sen ska vi ta med kameran ut och visa lite mera hur fint det är här efteråt. Ja, som sagt, vi vet inte riktigt vad platsen heter här vi är. Vi får skriva det på skärmen. Men så här ser det ut. En ganska stor parkeringsficka längs vägen över till Ifjord, väg 98 tror jag den heter. Vi står här nere, jag har fått sällskap av en annan husbil. Det står några personbilar här också. Jag har inte fått spanat på vad de pysslar med här. Jag kan inte se några stigar som går direkt från parkeringen här i alla fall. Och det står ingen och fiskar. Däremot så går det mycket renar runt i fjällsidorna här. Där borta står en på toppen. Ni kanske kan se den i profil. Nej, förmodligen inte, den blir för liten. Klockan är väl 7:30 tiden på kvällen. Solen står fortfarande högt. Försvinner väl snart bakom fjället där. Det har varit ett par sträckor på den här vägen som har varit ganska dåliga, men den första biten var faktiskt jättebra och en god del nygjort väg också. Och här är den jättefin igen. Så det var lite blandat, men that's life när man är ute och kör ut i vildmarken.
Ja, god morgon från den norska fjällheimen. Vi vet inte vad vi är. Nej, vi har ingen aning. Ja, nej, vi vet inte vart vi är någonstans. Men det ska vi åka och ta reda på nu. Ja, så fort vi får täckning. Ja, och då ska vi även kolla på vädret och göra en bedömning av om vi tar höger eller vänster. Ja, Typ. Vi hade ju jättefint väder här igår. Det blåste lite kallt, men jättefin sol och så. ja. Nu på morgonen har det varit molnigt. Dimman har kommit och gått. Ja, nu ser det ut som det lättar lite. Ja, Så vi åker väl ner till Porsangerfjorden och ser om det ja, är lättare där. vi får se det. Ja. Vi hittade ju ett par fina fricampingställen där förra året, så att, ja, vi får se. Ja. Men vi avslutar den här filmen här, tror jag. Ja. Det har varit tillräckligt med resor och äventyr för en film nu. Ja. Så om ni har gillat det här så får ni gärna lämna en tummen upp. Ja. Och skriv gärna en kommentar om vad ni tycker om våra ställena vi har varit på och om annat också. Ja, Ja, och prenumerera jättegärna på vår kanal. Då blir vi superglada. ja. Och Det är helt, da-da-da, det är helt gratis fortfarande. fortfarande. Kommer aldrig att sluta vara gratis. Nej. Tror jag. Så syns vi i nästa film. Det gör vi. Hej då! Hej då!